afton! Välkomna till Fuse News. Här idisslar vi det hetaste snacket i spelbranschen och sållar bort all oväsentlig skit som fastnar i filtret varje månad. I kvällens program: Nintendos revolution döps om, skapar huvudbry. Maffian bakom Gizmondo, dagstidning avslöjar. Och ny PSP-uppdatering, testa knäppa Loco Roco. Ja, Revolution var inget blygsamt namn att sätta på en tv-spelskonsol. Men sen var det ju också bara ett arbetsnamn. Nu har man däremot satt det officiella namnet som blir Nintendo Wii. Wii som i vi, gemenskap och lättillgänglighet. Wii som i Wii! Ja, när Nintendo utannonserade sin fjärrkontrollslika handkontroll som ska öppna för mer fysiskt spelande och lättgreppade spelidéer, då rörde man upp en geggamoja av sura miner, entusiastiska hurrarop och rena sågningar. Nu rör man om i grytan igen. Det var inte utan att jag tycker att deras oväntade utspel är rätt smarta. Gratis PR får de i alla fall. Att delar av Uppsala-maffian låg bakom Gizmondo, en bärbar uppstickare, det kände säkert många av er redan till. Men nu avslöjar Dagens Nyheter hela den långa brokiga historien bakom mystiska Tiger Telematics och den explosivt expanderande Gizmondo. I pressreleaser skrev man med att svindlande 500 000 hade förbokat konsolen. Man öppnade exklusiva Gizmondo-butiker och anordnade lyxiga PR-jippon. Men att spelmaskinen i sig knappt förtjänade uppmärksamheten tycktes hamna i skymundan. I början av året erkände Gizmondo sitt misslyckande. De olika grenarna världen över konkade och verkliga försäljningssiffror började sippra fram. Enligt artikeln i DN lyckades bolagets intäkter inte ens nå upp till leasingkostnaderna för direktörernas lyxbilar. Och det är under hela 2005. Gizmondo levde stenhårt på aktiehets och är idag en skrämmande historisk klenod. Den senaste systemuppdateringen för PlayStation Portable släpptes nyligen. För wifi-surfande PSP-ägare är möjligheten att se flash-animationer i webbläsaren förstås ett skönt tillskott. Sony har dessutom städat upp många buggar i samband med det här. Men det är inte uppdateringen i sig som är det roliga, utan det tokmysiga Loco Roco som man nu kan ladda ner en demo av. Om man har den här uppdateringen. Upplägget är lätt att ta till sig då det handlar om att luta hela spelvärlden för att en glad geléklump tryggt ska kunna rulla till slutet av fantasifulla banor på gräsrotsnivå. Med ett knapptryck kan man också dela sönder den glada geléklumpen i flera små kopior för att övervinna diverse hinder på vägen. Ja, när de små bollarna sedan börjar sjunga med i musiken, då är det svårt att inte le, intygar Christian Johansson, spelexpert på Fuse Show. Loco Roco som med andra ord ut att bli en riktig glädjespridare. Nu sitter ni förstås kvar för själva showen. Final Fantasy 12 står på tur. Vi värmer upp med programmets kanske hetaste spel direkt. Final Fantasy 12. Kan man säga att det är 12 gånger så bra som Final Fantasy 1? Alla gånger. Jag gillade inte ens Final Fantasy 1. Så det här, det är 12 gånger så bra som Final Fantasy 1. Hur många gånger bättre är det än Animal Crossing? Det kan jag förstås bara spekulera i.
Men varför ödsla tid på det när det finns så mycket att berätta om Final Fantasy 12? Det är utan tvekan allra bästa Final Fantasy-spelet. Det är så. Vagrant Story-killen som har hoppat in. Yasumi Matsuno, precis, har tagit över rollen som regissör för Final Fantasy-serien efter det att Hironobu Sakaguchi, som grundade Final Fantasy-serien då, har lämnat Square Enix. Och det här, det är ju någonting som man kanske kan bli lite orolig för och undra vad den här jäppen ska hitta på, men han har faktiskt gjort det bästa spelet hittills. De skulle gärna få ta in dem tidigare, enligt mig. Vagrant Story var riktigt bra. Final Fantasy Tactics tycker jag ännu mer om. Okej. Men du har spelat ungefär 20 timmar nu. Precis. Final Fantasy 12 ger inget bra första intryck. Nej. Det känns potentiellt... en potentiell flopp känns det som i början. Det är sjukt tråkiga miljöer som man börjar med att springa i. Det är långa korridorer. Det är sådana här tradiga tutorial-moment som man ska ta sig igenom. Och inte ens en bråkdel av det fantastiskt roliga och sköna fighting-system som spelet har är introducerad. Men under de 20 timmarna jag har spelat så har det verkligen växt och klamrat sig fast. Och nu kan jag knappt släppa det. Jag brukar inte vara den som tar och spelar... Final Fantasy-spelaren på så vis att jag springer runt och gör en massa sidouppdrag. Nej, det har ju knappt funnits möjligheten tidigare. Det har ju funnits möjligheter att ta sig an sådana här weapons och allt vad det är, små sidouppdrag. Men det har aldrig varit något som har lockat mig, utan jag har spelat det för storyn, pang på. Final Fantasy 12 däremot hämtar ju en hel del från online-rollspel. Som vi ser här när du slåss. Som vi ser när du slåss, inte bara det, det kommer jag till alldeles strax. Men till exempel såna här gillen, alltså guilds, tar man och går med i ganska tidigt i spelet. Och vad det gör då, det är att man genom de här gillerna får olika uppdrag. Man får reda på någon person som har problem med något kanske, och så ska man då hjälpa den. Ofta så är det stora monster som ska pucklas på bortom all igenkännelse. Och när man är klar med detta då så får man ju en liten belöning för problemet. Och det här har du lagt åtskilliga timmar på alltså? Det här, ja. Det är riktigt roligt. Man stiger även i rang inom det här egna gillet. Så att det är en viss prestige i det. Ja, det låter ju, om man ska dra en parallell till Oblivion som vi pratade om senare. Som att de har breddat och expanderat världen på, vad kan man säga, horisontellt. Ja, verkligen. Det här är ju inte något spel som har en sån här så kallad overworld map. Alltså en karta som man... bara navigeras på, att man trycker på en plats och så kommer man dit. Precis. Det finns möjlighet att teleportera sig, ja visst. Men du kan lika gärna gå till fots till den andra platsen. Och det betyder oerhört mycket för den här känslan av att vara en del av Final Fantasy-världen. Men är den riktigt, riktigt stor? Är det Oblivion stort så man kommer bort sig ute i ödemarken liksom? Det är inte Oblivion stort, i alla fall har jag inte upplevt det som så hittills. Dock är det ju större än något annat Final Fantasy-spel som jag har spelat. Fighting-systemet då sa vi att vi skulle återkomma till. Och det här känns som ett ypperligt tillfälle nu när vi har en sån här stor krabat här. Vad som kan sägas, och som du säkert märker nu, det är att man när som helst kan pausa i, under pågående strid. För att dela ut kommandon alltså? Ja, eller för den delen innan strid, för att som du säger dela ut kommandon. Annars så kan man då ställa in de olika andra karaktärerna som man har med sig att agera på vissa sätt, beroende på vissa situationer. Och det gör man genom något som kallas för Gambit-systemet. Det ser ut så här. Och vad har vi här? Jo, vi har två färger, rött och blått. Rött är handlingar som kommer att ageras ut mot fienderna, blått mot ens nära och kära. Till exempel här, och sen finns det en rangordning. Det första jag har här är att min karaktär kommer att attackera fiender som han har inom sitt synfält. Det andra är att om någon av mina egna karaktärer skulle gå under 50% i hälsa så kommer han per automatik att slänga en helande besvärjelse. Inte helt dumt det. Sen kan man fortsätta med sådana här kommandon. In i oändligheten? Inte riktigt in i oändligheten, men det finns riktigt bra möjligheter att göra
så att karaktärerna någorlunda beter sig som man vill. Såna här monotona handlingar som man levlar, det har ju aldrig varit kul precis. Så därför är det mycket skönare att sätta ett gäng välkonfigurerade gambit, bara kuta in i fienden och se att sina karaktärer sköter resten. Mm. Det gör ju en sådan tradig process otroligt mycket lättare och roligare. Men hur vill du summera upplevelsen? Final Fantasy 12 kommer, ja det kommer ta förmodligen sjukt lång tid för att komma till Europa, vilket är väldigt, väldigt tråkigt. Square Enix har ju inte något vidare gott rykte om sig att vara effektiva i sina översättningar. Dock så vill jag säga att det här kommer definitivt vara värd väntan. Mm. Det tvivlar jag inte alls på. Nej, och det är det bästa hittills. Bästa Final Fantasy. Kanske får se hur det avrundas. Det kanske blir riktigt smörja i slutet. Ja, det började ju kast, så vem vet hur det kommer sluta. Men ska jag gå efter hur det har utvecklats så kan du det har mycket bli att tappa. Makalöst. Ja, det har definitivt mycket att tappa. Och kommer det bli bättre så blir det här helt fantastiskt. Du är salig. När det här spelas in så råkar det vara Casual Friday här i studion. Så att vi har skippat scenkläderna och tonat ner oss lite till ja, det vi vanligtvis traskar runt i. Mm. Våra mjukisar. Våra mjukisar. Och du har spelat Gudfadern. Mm, det tyckte jag kändes lite casual och skönt så här. Ja. Slutet av veckan. Och ja, det är jag då som vi alla vet är framme med stora pengapungen och betalar ut ofantliga summor för licenser och så vidare. Nu har de nappat upp kultklassiken Gudfadern som folk borde ha sett. Bättre sent än aldrig kanske? Precis, ja det har inte gjort som spel på den här serien av filmen. Och det här behandlar ju då bara den första filmen. Men ja, vilket förmodligen lämnar upp öppet för flera, man vet ju aldrig. Har någonting emot om jag kallar dig för Oggy Con Carne? Nej, inte om jag får kalla dig för Dom Nickersjö. Ja, gör det då. Ja. Ja. Hoppar vi in i spelet? Då hoppar vi in i spelet. Och alltså, vi kan börja med att säga så här, det här är förvånansvärt bra. Mm. Alltså förvånansvärt. Alltså när jag hörde att Electronic Arts skulle nappa upp Gudfadern då, och försöka göra någon slags Grand Theft Auto-klon, då slog det rött alltså. Sen förstod jag ännu mindre när jag faktiskt fick spel till länge. För att det här är ju alltså helt fantastiskt skulle jag säga. Oj. För att vara från dem. Okej, ja. Helt enkelt. Alltså det man kan inte riktigt förstå att de har lyckats med det här så bra som de har gjort. Ja. Nu ska jag ju inte säga att det här är bästa någonsin, för det är ju faktiskt inte. Det har ju svenska manker det också, men ja. Om man jämför rakt av med GTA då, är det bättre eller sämre? Alltså grejen är, det är ju det man gärna vill göra vid första anblick. Man vill ju säga att det här är GTA, men grejen är att de har... Det som GTA är dåligt på, är det här är Gudfadern bra på, och tvärtom. Tror du att det är medvetet? Kan vara kanske, skilja sig lite grann. Grejen är så här, Grand Theft Auto handlar väldigt mycket om bilarna, men det har ju till och med i namnet. Det är väldigt mycket racing, det är väldigt mycket olika speciella bilar och det är väldigt mycket stil på städerna, och väldigt, väldigt mycket skäl i det. Mm. Det här är ju ett ganska platt New York, Manhattan liksom. Det är ganska fyrkantigt egentligen sådär. Det är snyggt porträtterat, men det är inte särskilt spännande egentligen. Men det som Gudfadern har från GTA är ju en väldigt levande stad, alltså vad gäller affärer och folk och så vidare. GTA är ju väldigt mycket stängda, tomma fasader längre. Det finns inte så mycket att göra, utan du har dina uppdrag, det där det händer någonting va. Men Gudfadern har väldigt mycket frihet också. Du har berättat för mig att du har lagt en större del av speltiden på att bara ta över staden i princip. Ja faktiskt, det är det som det skiljer här nästan lite mer från Grand Theft Auto-spelen, för där tenderar man ju mest att om man vill vara fri att åka runt och sno bilar och slå folk på truten. Men här kan man faktiskt känna att man åstadkommer någonting när man bara så att säga lallar runt. Det finns ju hundratusentals små butiker och olika hemliga liksom spelhålor och sånt där som du kan liksom snoka upp och ta över då. Vilket vi tack och lov är ganska bra med tanke på att huvuduppdragen i det här spelet kan vara ganska torra jämfört med andra spel i genren. Mm. Det är oftast är väldigt mycket åkt ena stan till andra och prata med en person eller två. Det finns en del uppdrag som är väldigt spännande som baseras kring filmen väldigt starkt och som kan vara väldigt kul. Men det är huvudsakligen det här att man känner att man tar över staden som gör det här väldigt, väldigt speciellt och väldigt beroende från Karl faktiskt skulle jag säga. Hur många timmar tror du att det tar i anspråk nu? Ska du ta över hela stan, alltså hela New York, då får du nog förmodligen lägga ner uppåt den säkert 30-40 timmar i alla fall. Även för en ganska erfaren spelare, alltså. Det är ett stort spel, helt klart. Betyg? Betyg? Det blir en 8.
Och det är, alltså det är väldigt, väldigt, väldigt bra spel. Det jag tappar på det är att huvuduppdragen är lite väl stela, lite enkelspåriga. Det är stora behållningen att liksom man känner att man tar över staden själv då. Mm. Och bilkörningen lämnar det där ut önska och sådär, men liksom det är en väldigt, väldigt levande stad, en levande miljö, jag måste säga att det är väldigt, väldigt spännande, alltså. Väldigt kul. Det är överraskande högt alltså. Ja, det är, jag skulle säga att det är nästan beroende från Kanada. Jag har lagt ner förvånansvärt mycket tid på det här spelet, måste jag säga. Fan, cool. Jag står här och myser med Christian i studion. Ja. Kollegan. Åh, tack, ja. Mm. Riktigt färska är de också. Nej, gott. Vi har Tomb Raider Legend med oss. Mm. Lara Crofts återkomst, eller vad man ska säga. Ja, en senaste äventyr. Ja. Som ska vara en hel renovering av hela spelkonceptet i princip. Precis, efter sågningen av Angel of Darkness. Ja, det har ju bara gått neråt. Mm. Ända sedan första spelet. Och Angel of Darkness var ju bottennotering verkligen. Ja, det var nog botten. Ja, som nu ser du det väldigt vackert. Schyssta ljuseffekter, bra fysiker också, det är stora miljöer. Ja. Väldigt storslagna grottor man springer runt i. Och för en gångs skull så har man lite pli på den också, eller? Ja visst, det är mycket smidigare kontroll. Det är inte det här rutsystemet, att gå två rutor bakåt, vända, springa, hoppa, trycka på, greppa tag i klipphylla, kantens knappen. Ja, du förstår vad jag menar. Ja. Det... Så hon är närmare prinsen av Persien nu för tiden? Ja, nu har hon gått åt det hållet alltså. Ja. Och det är jag väldigt tacksam för. Nu känns det smidigare än någonsin. Du ser, det är lite strider och det är väl okej sådär. Inget speciellt. Det är mer som utfyllnad tycker jag. Okej. Okay. Vad är inte utfyllnad? Vad är det bästa med det? Det bästa med det här spelet är helt klart plattformsdelarna. Och pusseln man löser. Mm. Det är väldigt schysst bandesign alltså. Man njuter verkligen av att få hoppa runt och utforska. Sen njuter man inte lika mycket när det dyker upp Lego-soldater djupt in i någon ruin. Man vill ju vara där ensam. Det saknar lite det spelet, den där ensamheten och tystnaden. Musiken ligger alltid som en matta över allting. Det ska vara tyst ibland, det ger mer effekt. Inte för att musiken är dålig, men ändå. Förlåt att jag prasslar. Försör känslan. Vill du ha en till? Ja, gärna. Ja. Jag måste säga att om det var en grej som man verkligen kunde göra sig rolig över, så var det ju det här inslaget i Angel of Darkness när man sköt runt lådor för att bygga upp sin muskelstyrka. Ja, det är borta, det slipper du. Det var verkligen spelhistoriens mest befängda idé. I det här så slipper man till och med skjuta lådor. Man kan istället skjuta vägen inte hake och dra runt dem. Ja. Det tycker jag är väldigt smidigt. Man har liksom gjort allting mycket smidigare, enklare, mer effektivt. Mm. Ja, det märks verkligen. Mm. Hur vill du sammanfatta upplevelsen? Ja, en skön spelupplevelse. Men tyvärr är den väldigt kort. 6-7 timmar. Okay. Det håller jag liksom inte. Ja. I sånt här spel tycker jag. Vi har ju ett par konkurrenter som gjorde misstaget att inte spela det tillräckligt länge för att inse att det var väldigt kort. Mm. Det är tur att ni har oss. Mm. Sen, ja, det, jag gillar inte den här attityden de har gjort en förändring i. Alltså, i början så var det då var den här rätt oskyldiga framtoningen. Det var lite mer oskyldigt utforskande av ruinen. Nu är det mer så här, nu ska vi göra Hollywood B-film av allting. Vi ska dra roliga one-liners och Lara, hon är kaxig, hon bryr sig inte. Hon har gjort det 1000 gånger tidigare. Jag gillar inte den förändringen. Nej. Men i övrigt är det ett högst spelbart, väldigt rekommenderat plattform-action-spel. Betyget? 7 av 10. 7 av 10. Mm. Jag tycker vi går och käkar lite melon. Ja, ser. Så goda ut. Ja. Mm. Om man tar och analyserar den kritik vi har fått från er tittare, så har en gemensam nämnare varit att ni ogillar tempo som kan vara lite segt ibland. Oskar Volontis på Chili, nu kör vi en rasken på Driver 4, berätta. Ja, det är Driver Paradise, det är helt färdigt i serien. Det är bättre än 3, men det säger inte mycket för 3, det var väldigt dåligt. Drive Paradise utspelar sig först i 70-talet, där huvudpersonen som är väldigt, väldigt tråkig åker in i fängelse efter några uppdrag. Därefter finns det inte nutid i längd. Därefter alternerar en story här emellan. Intressant upplägg, ja, men tråkiga karaktärer och dålig story gör att tyvärr faller platt. I själva uppdragen så får man köra väldigt mycket bil, och det är tack och lov där som spelet är förhållandevis bra, men inte riktigt 100. Utanför bilen så är det katastrofalt dåligt. Det är mycket licensierad musik, mycket licensierade bilar, men som sagt, det vet vi att det bygger inte ett spel. Betyg! 5 på det här, skärpning nästa gång. Nu har vi äntligen lyckats släppa med oss Mikael Cetelius hela vägen tillbaka till studion. Det var ju ett tag sedan sist, Micke. Ja, jo, jag är ju en gammal trotjänare på det här gänget. Ja,
jag som är Victor. Men de kallar mig Micke. En mycket intressant man som präglat våra liv. Jag ser ut som John Malkovich. Det går till någonting i stil med det här. Ett avlägset fönster glödde. Micke! Vad har jag sagt om det? Men jag klättrade upp på en bergstopp ett tag och skrev en bok. Ja. Bland annat. På en liten höft sådär. Ja. På precis. Ett halsbrytande sätt ger oss boken en bättre kännedom om oss själva. Säger Arne Weise. Det var inte dåligt. Ja, det är väl på ett halsbrytande sätt också som jag hoppas att ni kommer få bättre kännedom om mig. Vad har du värmt upp med? Jag har värmt upp med att kika på Daxter. Plattformsspel till PSP. Det är den här krabaten från Jack och Daxter-duon. Ja, precis. Och nu har han fått sitt eget spel. Klarar han sig själv då? Han klarar sig själv på följande vis att han är väldigt snygg. Okej. Okay. Ja, det har han alltid varit. Jo, han är ju helt fantastisk här. Alltså, i hur hela det här spelet framställs är ju otroligt vackert. Mm. Fina animationer, precis som det har varit tidigare. Så. Ja, precis. Alltså, det hade faktiskt svårt att tro att någon så här tidigt skulle kräma ur så här mycket ur PSP:n. Men det har man lyckats med här. Kan man säga att det är det snyggaste PSP-spelet hittills? Alltså? Det kan man definitivt säga. Det är väldigt, väldigt snyggt. Det är väldigt, väldigt grafiskt detaljerat och det är väldigt levande och bra animerat. Men Jack-serien, jag tyckte nästan att den spårade ur där lite mot slutet. Det blev någonting helt annat än vad det var från början. Hur är det med det här då? Är det tillbaka till rötterna då? Eller? Det är varken eller, skulle jag säga. Det är en fortsättning på de senare Jack-spelen här. Det är lite seriösare bakgrundston. Men här har man då alltså Daxter som springer runt och ja, drar lite halvtaskiga skämt och fladdrar och på sig. Så. Men vad tycker du? Känns det tajt? Förutom att det då är väldigt, väldigt snyggt så känns det inte tajt alls. Det är väldigt slätstruket, tråkigt, någorlunda stelt men samtidigt fladdrigt plattformsspel. Det är väldigt simpelt. Det känns som någonting vi kanske skulle ha sett på PlayStation 1 för ett antal år sedan. Det är den själva speltjänsten då. Det är väldigt enkelt, väldigt okomplicerat, alldeles för slätstruket. Hur länge håller det då? Ja, man kan spela igenom det på 5 timmar kanske. Mm. Så det är, förutom att det då är en sån här grafisk uppvisning än vad PSP:n faktiskt klarar av, om man nu känner för det, så är det faktiskt absolut ingenting att ha. Nej. 5 av 10. Så pass. 5 uttrar av 10 möjliga. Ja, vad det nu är för någonting. Han är väl någon form av utterblandning med någon slags annat djur. Ja. Ja just det, vi står här och spelar Animal Crossing Wild World som är den senaste delen i sandlådeserien Animal Crossing. Nu är det för DS och ja, det har inte hänt så mycket. Det finns inte så mycket som kan hända. Nej precis, premissen är den samma som det har varit för dels seriens startkapitel för Nintendo 64 DD och fortsättningen på GameCube. Du är en kille eller tjej som flyttar till en liten by. Där det bor massa ja, kramgoda djur kan man väl säga vid en första anblick. En rad vattenskallar i olika färger som ser ut att vara hämtade ur Fablernas värld i princip. Det här barnprogrammet från 80-talet. Ja visst, japaner tolkar Fablernas värld och det går käpprätt åt helvete. Alltså idén är ju riktigt bra. Jag tycker att det är ju väldigt mysig och tilltalande värld. Ja, visst, liksom. Det är jättekul att liksom komma till en helt ny liten by befolkad av alla möjliga färggranna djur, antingen som liten pojke eller flicka och sen interagera med dessa. Det är en kul tanke, men i realiteten så är det inte så jävla roligt. Nej, det är det ju verkligen inte, och det är det som är det stora problemet. Det finns ju ingenting att uppehålla sig med under den här vistelsen som är i princip
teoretiskt kan pågå hur länge som helst. Ja visst, det finns ju ingen slut i spelet och det är väl vad många tycker är dess behållning. Men alltså jag hade förstått de här raving reviews, eller om man ska säga, om det var så att det här spelet faktiskt hade innehåll som man kunde ta till sig. Men när varenda invånare, alla de här djuren i den här lilla byn säger helt otroligt ointressanta, meningslösa saker bara för att fylla ut dialogrutor som man ändå bara sitter och pepprar förbi. Och sen bara en sån sak som att man får brev från sin mor med jämna mellanrum. Ja. Och i de här breven så står det så otroligt ointressanta saker så att man blir helt ställd. De är visserligen korta så de går fort att avverka och slänga bort, men man tycker ändå att man kan använda de här karaktärerna i spelet som någon slags element, någon bollplank. Man vill ha liksom, morsan kanske kan komma med tips. Mm. Det här och det här kan du göra i spelet. Istället får man bara höra liksom hur hon har lämnat fönstret öppet en dag och det blev lite kallt. Och sen var det ingen mer med det. Kramar ja. Mamma liksom. Ja, jag vet inte. Det känns ju som de idiotförklarar min mamma och det blir jag inte speciellt glad över. Men om man ser till vad kan man då göra... Ja, utöver att interagera med de här råpuckade djuren och få brev från sin mamma. Jo, man kan fiska, man kan fånga insekter, man kan plocka äpplen, man kan möblera sitt hus. Och det är väl lite där behållningen är tänkt att det ska finnas, just det att man... Den här samlarhysterin. Ja, det är en samlarmani helt enkelt. Man ska utföra diverse små jobb så man får mer... pengar, i det här fallet klockor som valutan består av, som man senare kan ta och köpa allt från biljardbord till plasma-tvs till suspekta terrarier och akvarier och allt möjligt. Men jag tycker det är helt poänglöst. För köper jag ett biljardbord då vill jag ju kunna spela biljard. Det kan jag inte. Köper jag en tv vill jag kunna antingen spela gamla NES-spel som man gjorde i Gamecube-versionen eller kunna se på tv, men det kan jag inte. Ja, utförandet är bara otroligt misslyckat. Här har vi en dubbelskärm som inte alls används. Alltså, du har ju din tryckkänsliga skärm här nere. Vilket egentligen borde ha inneburit att du alltid har din översiktliga meny här nere och har själva spelet på den övre skärmen. Istället så har man en blå jävla himmel konstant här uppe. Ja, förstås när det inte regnar då. Och natt. Förstås. För att spelet går ju efter den här klockan som Nintendo DS har. Och det blir förstås jävligt kul på sitt sätt att man kan fira jul i Animal Crossing om man inte har några andra vänner, exempelvis. Mm. Eller så dyker det upp små events och happenings med att tiden går. Häromdagen var det ju någon slags blomfestival där man skulle fixa riktigt grymma rabatter som sedan skulle dömas av en jury. Men återigen, det här uppmuntrar det förstås bara till sadism. För det slutar med att i och med att den här festivalen pågick under en så utdragen period så jag ordnade till min lilla trädgård. Och sen så insåg jag att det hände inte så mycket mer än så. Nu ska jag vänta på utlåtandet av borgmästaren. Så att jag sprang runt och sabbade alla andras rabatter. Jag ville inte att de skulle ha någon chans att vinna. Och då blev det liksom... Nej, självklart inte. Då blev det bara någon slags sadism över hela. Jag springer runt och gräver upp folks rabatter och trampar ner dem. Och sen vinner jag förstås. Ja, men det är ju fullt förståeligt. För jag menar, man känner ju inget annat än avsky för just de andra invånarna i staden. Jag tror att de har tänkt sig att det ska ligga någon subtil humor i att... De är otroligt cyniska fast de ser så otroligt gulliga ut. Men de tillför ingenting. Det finns ingen poäng att sitta överhuvudtaget måste jag säga med det här spelet. Nej, det är så poänglöst det kan bli. Och vad jag tror att poängen har varit, det är väl helt enkelt att ta bort tristessen i vardagen. Men istället har det här blivit just tristessen i vardagen för min del. Ja, verkligen. Man kunde ha spelat någonting så mycket bättre som Mario och Luigi 2. Ja, eller vad som helst. Jag menar, DS har ju fantastiskt mycket bra spel. Nu kommer Light snart också. Mm. Så jag menar, det finns ingen anledning att slösa tid på det här. Det är vad jag tycker i alla fall. Definitivt inte. Nej. Och här tar jag markerar slutet för Animal Crossing. Christian. Mm? Vad är Drill Dozer för någonting? Det är ett borrspel. Ett borrspel? Ja, du penetrerar, vet du. Jaha, ja. Du kan väl visa här. Ska jag visa dig hur man penetrerar? Ja, jag vet inte hur man gör faktiskt. Ska du få gå den hårda skolan? Ja. Så man är som någon liten rosaårig kvinna i en svullen rustning med borr? Man är en tjej i en robot som har en stor, fet borr. Ja. Och här har vi ett hål som man kan borra sig igenom. Och här har vi en liten grej man hittar. Jagar bonusar? Jajamän, men det här är en uppgradering till roboten. Så att du får en högre växel så att du kan borra genom hårdare väggar.
och därmed komma vidare i spelet. Ja. Det är lite pussel kan vi säga. Ja. Du gillar det här? Jag gillar det här. Det må verka ganska elementärt. Mm. I början så känns det ganska simpelt, men efter ett tag så börjar man tänka att det här är ganska fyndigt. Mm. Det här är ganska välgjort, det här är ganska genomtänkt. Ja, du har väl en riktig gimmick, inte bara den här borren utan även att kassetten i sig vibrerar, är det så? Ja, men det är väl det som är gimmick. Ja, tillsammans med borren. Nej, men borren är ingen gimmick. Okej då, kallar det för gimmick då. Men jag tycker att de har utvecklat idén väldigt bra med borren. Den är väldigt flexibel i olika situationer. Den funkar mot allt, både väggar och fiender. Jajamän. Ja, du kommer även till banor där du förvandlar den här maskinen till en flygmaskin eller så att du kan borra dig fram genom vattnet. Mm-hmm. De banorna är inte lika roliga som de här konventionella banorna, men de går väl an. Och här har vi ett pussel som känns logiskt. Du får gärna förklara det här pusslet för mig, jag förstår ingenting. Jag tog en tavla och så flyttade jag den en bit på väggen. Varför gjorde du det? Därför. Erkänn att du gick in på en suspekt sajt och letade upp en guide för att förstå dig på det. Nu pratar vi inte om mina suspekta sajter. Nej, det gör vi inte. Nu penetrerar vi istället. Woohoo! Men kan vi få ett betyg eller någonting? Ja, jag hade tänkt sätta en... det var en... 7. Förlåt, jag bara kände för att borra, jag vet inte var. Men ska jag recensera det här eller inte? Du kan förstå att jag borrar om du vill. Så kan jag gå och fika eller något. Nej, men kör på nu. Mm. Avrunda det här. Ett sockersött plattformsspel med ganska fint spelupplägg. Mycket borrande, lite hoppande, ganska mycket action. Jag rekommenderar det. Du gör det. En 7 alltså. Ja. Tack. Tack. Mickes andra uppdrag i det här programmet är att titta på nyversionen av Mega Man som har fått den söta undertiteln Powered Up. Berätta Micke. Ja, det här är alltså en nyversion av det allra första Mega Man-spelet som kom till NES för en herrans massa år sedan. Allting är fortfarande ganska likt. Man springer runt i horisontalläge, skjuter fiender och hoppar på plattformar. Och det som har hänt sen sist är väl i första hand att allting har blivit väldigt gulligt, allting har blivit väldigt sött. Runt Mega Man har ett enormt huvud som är ganska ögonfallande. I övrigt så har det inte hänt så jättemycket. 2 nya banor och bossar har man fått klämma på. En oljebaserad historia och en med tidstema då. Okej, men banverktyget är det jag är mest intresserad av, måste jag säga. Ja, det är det som faktiskt är ganska intressant, vill jag påstå. Man kan alltså bygga sina egna banor utifrån vissa begränsningar då och lägga upp dem på en internetserver. Var på andra naturligtvis kan då ladda ner den här, ska man dela med sig av de här banorna. Ladda ner lite extra grejer till spelet. Så. Det verkar ju i första hand vara en alldeles fantastisk ny finess. Men efter ett tag märker man att det är ganska begränsat. Det är inte så mycket mer att man kan göra med de här banverktygen. Man har en väldigt begränsad palett att bygga banor med, så att säga. Och det är inte, möjligheten är väl lite så här. Ja, du har berättat att man inte ens kan ha oändligt antal fiender. Det kanske blir lite... Nej, precis. Man har ganska mycket begränsningar att röra sig med helt enkelt. Så att det blir lite stelt. Alla banor blir sig ganska lika i slutändan. Det hade varit väldigt trevligt om man kunde... Få lite mer frihet i man gör banorna. Men det är ändå ett plus. En trevlig finess som man har i bagaget. Mm. Sen finns det lite fler nya grejer man kan spela. Som de olika bossarna och springa runt sådär. Fast det innebär egentligen inte så mycket. Det är fortfarande ett väldigt solidt spel. Det är fortfarande väldigt spelbart helt enkelt. Och även om man känner att man kunde ha gjort lite flashigare, lite mer av det. Så det är ett bra spel i grunden verkligen. Mm. Jag själv som Mega Man fantast välkomnar det här väldigt mycket. Men jag tycker samtidigt lite tråkigt bara det här att man har begränsat sig till det här bebisliknande utseendet. Ja, det är väldigt gulligt, väldigt mysigt, men man blir lite trött på det efter ett tag. Jag skulle nog inte vilja se en Mega Man 2 i samma utförande. Så du vill inte ha jättekranier på Mega Man i Mega Man 2? Nej, inte helt. Det får de med. Även om det var trevligt. Så att 7 av 10. Okej. Okay. Och om man skulle jämföra med Mega Man X-nyversionen på PSP då... Ja, det här är lite mer tilltalande rent så här direkt från start. Men jag tycker inte riktigt att det står sig trots de här grejerna. Att packa laddaren i banor och så vidare. Mm. Skulle du också ge ut en 8 till det? Som jag gjorde i förra programmet? Ja. Det skulle du.
Ja, jag och Oskar står och diskuterar Oblivion, som är det fjärde Elder Scrolls-spelet. Det är en rollspelserie som har funnits länge nu och fortfarande så handlar det om frihet under ansvar, men det är ovanligt ensamt kanske nu i en tidsålder där rollspelen kännetecknas av World of Warcraft och liknande. Precis, online-rollspelen är ju de som figurerar starkast nu till, och då är det ganska spännande, men också förhållandevis ganska uppfräschande med ett ensamspelarspel då. Men ändå i den här stora skalan som online-rollspelen ändå erbjuder mer, för det här är en gigantisk värld man går ut i, och just det här perspektivet som också känns väldigt personligt, att man ser hur ögonen på spelarna, precis som i Morrowind till exempel då. Jo, och det är ju frihet under ansvar på många sätt, alltså man släpps verkligen rakt ut i en gigantisk sandlåda, sen får man fatta spaden själv. Jag vet inte, personligen så slängde jag mig in i folks hus och rånade dem och hade med bland annat första, och det precis, det tycker jag är skitkul. Blir du inte tagen av vakterna? Jo, det blir man också, men det är sånt där man får lära sig. Men det är väldigt kul att man kan verkligen välja själv vilket spår man vill ta redan från dag ett, och inte vänta på att du ska vara så här stark och så här stor och ha så här tuffa svärd innan du får göra vad du vill. Sen att vakterna har ett telepatiskt nätverk sinsemellan känns lite irriterande. Man kommer intraskandes i en stad som inte borde ha någon uppfattning om hur tjuvaktig man är och blir arresterad på sekunden. Ja, precis. Men det är lite det som är själva grejen med det här när man är en här enspelare och spelen, att världen kretsar verkligen kring en själv. Till skillnad från online och spelen. Vilket egotripp. Verkligen, precis. Världen till och med skalar ju efter dig själv. I början är fina ganska svaga, och i takt med att du blir starkare blir också fina starkare. Så att världen kretsar verkligen bokstavligt kring dig själv. Jag vet inte hur mycket de pressar hårvaran på det här egentligen, men det är fruktansvärt snyggt, det kan man inte komma ifrån. Lite opersonligt på sina ställen, men det är ju nästan fotonaturligt, alltså de här skogarna tycker jag man kan känna ibland. Alltså det är extremt, extremt trevligt att titta på. Och spelmekaniskt samtidigt skiljer sig inte så väldigt mycket. Det fungerar bra med handkontrollen, man behöver inte så mycket annat. Ja, nej, men PC-versionen är ju, det ska jag känna, alltså, det är första gången jag ser 360-versionen och jag tycker att den är klart fulare. Men jag har ju som sagt också en ganska ny dag. Viktor Tartar kan man skjuta ut satelliter med, så att lyssna inte på honom. Ja, Oskar, betyg på 360-versionen då? Stark 8. Det är väldigt bra. Ja, just det. Men som sagt, det är väldigt likt Morrowind. Det är troget sina rötter kan man ju säga, och det får mig att hålla betyget tillbaka. Sen att striderna är betydligt bättre, det får mig att sätta samma betyg på Oblivion som jag satte på Morrowind. Men det är för att man har ju en kravkurva som nästan stiger rakt upp i taket. Kravkurvan går alltid uppåt. Precis. Så att det är en 8 från båda då. Ja, säger vi så. Ja, så här mycket jag har det här programmet aldrig rockat förut, eller vad säger du? Nej, inte en chans. Nej. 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 Nu är det dragen, nu är det fullt drag, nu är det fullt ös, nu rockar vi, vet du. Oj. Precis, ja, Guitar Hero. Guitar Hero, nu kan du bli en gitarrhjälte, precis som jag. Jag kan inte spela gitarr, men Guitar Hero, det går hem. Ja. Ja. Är det någonting du vill veta om det här spelet? Eller? Du kan ju visa hur man drar några riff, eller vad säger du? Hur man rockar, menar du? Ja, hur man rockar. Mm. Gäller att du kan termerna. Annars kan du gå ifrån. Show us the ropes. Kör film. Ja, då får vi välja en plats att spela på här. Vi tar väl det allra sjaskigaste haket. För äkta känslor. Någon riktig klassiker vill vi göra. Okej, okay, en riktig klassiker. Vad säger som Smoke on the Water? Förutsägbart, men klassiskt. Ja, kör på det. Ja, men det går väl hem i alla stugor. Ja. Deep Purple, vem känner inte till dem? Vi kör, va? Så det är många låtar att välja på, 47 stycken. Varav 30 stycken är välgjorda covers. 17 stycken är originallåtar för just det här spelet. Vi kör. Som ni ser är det 3D-grafik, ganska skön känsla, lite så här, stå på en scen, du lirar, det är du som är centrum alltså. Det är du som är gitarrhjälten. Sen så håller man ner rätt knapp som motsvarar en färg på gitarren. Samtidigt som du håller ner den färgen, den knappen, så slår du på den så kallade strängknappen. Ja, just det. Precis som på riktigt här. Ja, det är som att hålla ner en sträng. Det är helt autentiskt. Och så slår du, liksom spelar. Just den tonen. Och så, ja, det var ju riktigt kul. Ja. Och det känns så naturligt. Sen är det bara att lyssna på låten och liksom hänga med i rytmen.
Det är inte så mycket mer än så. Du har en kraftmätare nere till höger som fylls på. Mm. Om du lyckas träffa rätt på vissa stjärnblock som dyker upp. Berätta om den här besynnerliga spaken som sticker ut. Ja, det är väl mest för att man ska kunna se cool ut. Men om du slår an en lång ton i en låt så kan du få den att vibrera. Du kan hålla på och pitcha den upp och ner. Okej. Okay. Jag kan visa snart om det kommer någon lång ton. Jag är tveksam på om det kommer i den här låten. Men... Jag får hoppas på det bästa. Men senare så blir, då får man alltså 5 knappar att hålla i det här på. Ja, just nu är det bara 3. Jag skulle bara köra en enkel avstickare. Precis. Här. Så folk förstår grunden. Här, nu gick det inte där. Ljudet börjar liksom vibrera sådär. Det känns som att man har... Ja. Ja, det är sött. Och den där kraftmätaren jag snackade om. När du har fyllt upp den till hälften, då ska du... Lyfta gitarren som en riktig rockstjärna, så då får du dubbelt så mycket poäng under en viss tidsperiod. Mm, känner den av det alltså? Ja, det är någon sensor i gitarren som känner av. Känner den även av hur rockig man ser ut? Absolut, det är en mycket avancerad gitarr. Ja. Känner du mycket svett som pulserar ut i den? Ja, det bara strömmar ut i fingrarna. När du känner av hur rockig du är, Victor. Vill du sätta betyg direkt, eller finns det inte så mycket mer att säga egentligen? Nej? Nej, det här är ganska pang på rödbetan. Det är musikspel, du vet. När man liksom har kört en låt och vet man ungefär hur det fungerar. Ja. Sen är det bara att träna. Jag ska sätta en 8. Det är... I och för sig så är jag ett fan av musikspel, men jag måste säga att om man har den minsta fallenhet för rock, elgitarrer, musik, spel i någon möjlig kombination. Ja. Så är det här spelet man ska skaffa. Men varför 8 och inte 10 då? Vissa låtar, speciellt originallåtarna, känns väl inte sådär jätteheta. Sen hade jag önskat mer variation i låtarna överhuvudtaget. Ja. Jag har ju speciellt en fallenhet för funk. Jag vill ha mer funk. Själv skulle jag vilja ha någon slags... jag skulle ha kompletterande trumset. Det hade varit riktigt ballt att bilda ett virtuellt rockband, eller vad säger du? Ja, men man kan alltid drömma. Liksom. Men om det blir populärt, då kan det mycket väl komma. Ja. Sen, det är en sak till jag saknar i det här spelet. Det är ett riktigt träningsläge. Det blir lite jobbigt om man missar i slutet av en låt. Då måste man liksom köra om hela. Är det så? Du kan inte träna på just den delen av låten. Man får lära sig the hard way. Inte börja i garaget och klinka för sig själv. Ja, speciellt när låterna är så ganska långa. 3-4 minuter. Så. Ja. Då kan det bli rätt tjatigt att köra om och om. Ja, och missa på den 200:e knapptryckningen. Ungefär som du gjorde där? Ja. Okej, en 8 till gitarren. En 8, helt klart. Nu stundar en riktig Musse Pigg-recension. Micke har tittat på Kingdom Hearts 2. Ja, det här är alltså Square Enix uppföljare till Kingdom Hearts som kom för 3 år sedan. Ja, någonting sånt. Ja. Det här är Disney mötte Final Fantasy skulle man kunna säga. Tänk dig en typisk Final Fantasy-karaktär, någon sån här rufshårig liten pojke med spikes och stort vapen som reser runt i olika Disney-världar och slåss mot Disney-skurkar och blir vän med Disney-karaktärer. Ett oväntat välfungerande koncept var det redan då. Mm. Och man kan säga att här i uppföljaren Kingdom Hearts 2 så har de tagit steget längre, de har finslipat allting. Det känns lite vassare, lite bättre. Men det här avstiga kapitlet Chain of Memories på Game Boy Advance, är det någonting man kan hoppa över då? Det kan man faktiskt hoppa över. Det var ju faktiskt inget fantastiskt spel skulle jag säga. Så att även om det här tar vid där Game Boy Advance-spelet slutade så klarar man sig alldeles utmärkt utan att ha spelat det. Mm. Jag ska nämna nu, du är någon svartvit här och det är för att det är en referens till Musse Pigg. Det är inte bara de här nya Disney-alsterna då som man har klämt in, utan även, som man ser här, lite äldre Disney-filmer. Ja. Vilket känns trevligt att man har fått en så här bredare spännvidd. Man har lite Pirates of the Caribbean som råkar vara en Disney-producerad film, Nightmare Before Christmas som tidigare. Det är svårt att slita sig eftersom det är alltid någonting nytt. Ja. Och det är väl det som är lite problemet, att det skär sig emellan då spelets huvudhandling som på sina sätt är väldigt välgjord
det skär sig lite med det här studsandet mellan Disney-världarna. Det hänger inte riktigt ihop alltid. Okej, okay, lite fragmentariskt alltså. Ja, precis. Och jag tycker att även om de här segmenten är väldigt välgjorda i sig så kunde man ha knutit ihop det hela lite bättre. Mm. Men det är fortfarande otroligt charmigt, det är ett väldigt bra spel som jag tycker inte att någon ska missa överhuvudtaget. Särskilt om man har växt upp med Disney, det här är verkligen bara inte för små barn. Utan det här tilltalar verkligen hela den generationen som har växt upp med de här Disney-filmerna och kan uppskatta hela den här spännvidden. Någon som faktiskt har sett Aladdin i sina tidiga tonår eller dylikt. Mm. Ja, det är mycket sådana referenser. Ja, precis. Och det är ju inte något, även om det är väldigt mysigt så blir det inget sån här alldeles för sockerkött gulligull. Så att det, man har fått till en riktigt bra balans. Men det viktigaste i Kingdom Hearts, är det handlingen eller actionmomenten? Vad är det roligaste om man säger så? Jag skulle säga att det är hela den här sköna känslan som man får till. Det känns verkligen Disney. Och det här kombinerat med riktigt höga såna här japanska produktionsvärden gör... Höga producenter kanske? Till och med det så känns det som en riktigt gedigen upplevelse. Vad härligt betyget! Betyget blir 8 av 10. Ett spel som ingen bör missa, trots små brister som fortfarande finns kvar. Vackert.